Den satt ju bra. Görlig då. Snälla. Fem centimeter. Ungefär. Strax över 3 kilo. 3,58 med 3, ja, säg 3,56 med säck. Vi ska se om vi kan köra catch and release på den. Så jädra fina de är. Hej då! Så. Då tar vi och ser vad vågsäcken vägde också då. Blir det ett vågsäck? 0,43, alltså vägde han 3,13 kilo. Ja, det blev en bra start på dagen. Nu är det snart dags att åka iväg och jobba istället. Hej då!